i Vaxholm. Välkommen till min ateljé. Här ska jag visa en av mina hemlisar idag. Jag ska visa en teknik som gör att jag kan testa någonting på en målning och sen ångra mig som om inget hade hänt. Och många gånger så kan vi ju vara ängsliga att göra liksom det där sista lilla på en målning som vi tycker mycket om, för att vi är rädda, vad händer om jag inte tycker om det, hur ska jag ångra mig och så vidare. Så då har jag helt enkelt hittat en metod som funkar jättebra för mig, och jag kallar den för försäkringssvampen. Och det har att göra med att jag har en svamp, natursvamp som är blöt och ren, och jag har min vattenspruta. Det är de som är basen, förutom att jag har en pensel med färg på. Här på den här målningen som jag håller på och jobbar på, så håller jag på att försöka lista ut vad jag ska göra med bakgrunden. Jag har en gul himmel, jag har liksom typ den här delen kanske klar, jag vet inte. Här är jag lite osäker. Så här har jag en horisont som jag skulle vilja se om jag vill förtydliga med en mörkare blå. Och det ska jag testa nu. Så jag tar vattensprutan, sprutar ner den här. Nu är den lite fuktig, kanske för fuktig. Är den för fuktig, då tar jag en trasa så här. Och nu får jag jobba ganska fort, för det kommer torka ganska fort eftersom det är lite vatten. Och nu tar jag helt enkelt och lägger på en horisont här, för att känna på om jag vill ha en skarp horisont eller inte. Och jag kan fortsätta där, men det behövs inte. Och sen så känner jag, jag är inte säker på det här. Då tar jag min rena svamp. Och nu så har alltså färgen inte sjunkit in. För fukten under gör att ytan fortfarande är liksom glättig och blöt och våt. Och då innebär det att jag faktiskt kan ta bort allt som jag hade att göra med, lagt på. Och nu är det som att det aldrig fanns där. Och det här kan vara, det kanske till synes verkar inte vara en big deal alls, men jag ska säga att jag har räddat många av mina väldigt så här känsliga stunder med målningar där jag inte vet hur jag ska komma vidare eller jag har varit osäker. Och då har jag vågat testa, och då kan jag ofta komma vidare. Nej, men det var helt fel färg, eller nej, det ska faktiskt vara böljande här bakom, eller vad det nu är. Så man kan testa saker och ångra sig och komma vidare, för man har försökt, men man har inte förstört sin målning. Så det är ett jättebra tips. Försäkringssvampen. Thank you.